Men jag... Nu vill jag dig. Mm, alltså förlåt, men jag börjar bli så här. Alltså nej, jag har någonting. Nej, nej babe. Vi tycker om dig. Ja, men varför går ni iväg hela tiden då? Jag gick med Emma precis. Mm. Så kom hon ner. Ja, du behöver absolut inte oroa dig. Nej. Jag går innan. Men... Ja. Bella, alltså hon är så nervös sackan, så att hon ser bara liksom att jag är borta med Alexandra hela tiden, så här, på helt sjuka sätt. Det ser helt sjukt ut i den ögonen, jag fattar det. Hon sprang efter mig och Emma för att hon tror att jag... Men ni är borta hela tiden, det är inte ens jag som tänker såna tankar. Men så kommer Emma och bara, vart är Alexandra och Arvid? Sa Emma det på riktigt? Ja, hon sa det. Det är ju så jävla lågt för henne. Hon så drog ner mig hit och så kom Alexandra in en sekund efter. Ja, jag vet inte vad hon håller på med. Men ändå, det ser inte så bra ut när ni går iväg och snackar hela tiden. Med tanke på att ryktet går att ni ska spela med varandra och kasta mig. Alltså, baby. Alltså på riktigt, du... Alltså... Stäng. Ja, vi ska gå och lägga oss allihop på det. Nej, stäng. Alltså jag bara mer och mer känner fan Emma så alltså. Hon går lite bakom min rygg alltså. Hon gör det, hon försöker göra mycket hyss. Du säger till mig att du är intresserad av Marcus. Nej, det har jag inte. Ja, du sa det. Du kommer med mig och säger så här, jag är intresserad av Marcus och jag vill något mer. Och sen så bara... Det har jag inte sagt till dig. Nej, har jag sagt det? Ja, du sa det vid polen om dagen bara. Nej, det har jag inte gjort. Nej. Jag har sagt att jag tycker att Marcus ser bra ut och att vi klickar. Jag har inte sagt det. Jag är sugen på honom. Okej, vet du vad? Vi lämnar då. Vi lämnar det. Om du nej, för det har varit så mycket... På fullaste allvar. Det låg och strulade på fucking solo. Men kan ni ta det här? Alla vet här inne att ni låg i natt. Alltså, så alla vet det. Har vi legat här inne? Har vi haft sex här inne? Nej, det har vi inte. Det är Oskar till oss två, eller? Är det Oskar, eller? Jag vet. Du, hur kan du säga att det är seriöst när jag säger att det var... Jag måste säga det här. Ni fick mig att bli arg. Och det är när ni får Hanna att bli arg. Gud, alltså, nej. Va? Nej, alltså, nej. Ni fick mig... Jag måste säga, jag och Emma gjorde ett jävligt bra jobb på skådespeleriet, eller? Jag kanske ska bli skådis. Jag hade typ velat bråka med dig någon kväll. Vadå? Jag hade velat bråka med dig. Det känns som att vi kan bråka bra. Ja, en bra kväll, ja. Verkligen. Kan vi inte bråka om att du påpekar om att jag verkligen är kär i Marcus och jag står upp för att jag inte är det? Jag tycker att det är lite brist på bråk här inne. Det är brist på drama och det är så här gruppkärlek och gruppbeslut och det så funkar liksom inte här inne. Jag vill inte att det ska vara så. Hoppas ni gillade klippet. Om ni gjorde det så borde ni klicka på prenumerera och den lilla klockan bredvid knappen för att inte missa något. Ni kan också se hela avsnitt av PH på Viafree och Viaplay.